Presidenten! Ja. Varför åkte du inte in där, Max? Men ja. jag ville köra, bara... Eller? Jo, jag är klart att vi kan köra. Bara... Du har ett körkort. Har du ingen körkort, nej. Max? Jo, det är klart jag har körkort. Ful trappa förresten. Jag vill prata med dig lite. Har du ful trappa? Ja. Va? Du kan inte komma hit och mobba mig det första du gör. Vill du inte prata med dig? Jag vill... två grejer. Jag vill också en grej. Och sen vill Dr. Tyr en grej. Jag också en grej. Ja. Så ni kan ju ta en kölapp då. Vad är kursystemet? Eller vad är lappen? Här, jag kastar över några lappar. Hit, eller? Bara wait, ni kappar. Jag kastar över lapparna. Eller ja, vi tar det vaktkuren, smart. Här är igenbyggt. Hallå, välkomna till presidentens kösystem. Jag är presidentens assistent. Vart ska man gå ifall man vill snacka med presidenten på ett lite mer chill och liksom slanget sätt? Är det här borta eller? Ja, det är den kön. Här är chill slangkön och här borta är liksom vanliga kön. Ja, okej, men då står jag okej, okej. Japp. Vart ska ni stå då, ni andra tre? Nej, jag vill ju klaga, så var står jag då? Ja, då står du... Då går du ditåt och så kommer du aldrig mer tillbaka. Ja, men jag menar, jag vill köpa grejer och klaga. Var går jag då? Ja, men då kommer rätt. Då kan du stå kvar här. Okej, okay. Ja. Men jag har en annan kund här borta, så du får stanna. Ja. Yes, du kan ta en biljett här och så går du in. Så kan du möta upp residenterna på baksidan. Ja, okej. Ja, men hallå, Marcus. Nej, men tjena, jordag, liksom. Ja, jag har att min assistent hade gett en nummerlapp och grejer. Ja, just det. Jag fick komma in här fast... Ja, det är jag som äger istället. Ja, just det. Jag blev rånad. Du blev rånad? Ja, kolla vart det. Det var en som la in ett tåg. Oh. Det är tånet, tåget rånat. What? Så nu har jag bara skrivit i min lapp här. Om du läser den boken med dig. Ja. På andra eller tredje sidan var det. Så ser du att hans tåg är kidnappat. Ånglok 3748 EG. Här, kolla statusen. Status kidnappat. Jag vet inte vad som är ett värre. Och han har inte rapporterat att han har tagit ut det. Nej, men alltså, då måste vi skicka ut en internationell efterlysning då. Ånglok, eller Virres ånglok 3748 EG. Det måste ju efterlysas. Ångloks kidnappningen. Ja, men fan, vi får ta en marknadsföringsrundtripp här snart. Och åka runt till folk och ta deras skit. Och så får du försöka liksom, sälja in din tjänst när vi åker upp. Wow! Ja, kan vi sno ditt skit? Och by the way, kan vi också sno dina tåg? Exakt. By the way, det kostar också pengar. Ge oss pengar och vi får sno dina tåg. Ja, men då kan du, om vi åker hem till folk, då kan du liksom erbjuda leveransen. Jag märker inte ens någonting. Nej, vad håller ni på med där borta? Ställ er i kön alltså! Vad fan? Jäkla vandalismer. Ja, det var säkert någon som snurrt i tåget. Ja, garanterat. Ja, nästa. Ja, jag har två grejer. Jag vill köpa all gravel ni har i lager just nu. Oj. Ja, det är en hel jävla del. Hur mycket behöver du? Typ allt du har. Jag har 23 000 på lager. Det är jättebra. Jag kommer nog behöva återkomma dock för att köpa det. För jag har inte plats för det just nu. Men jättebra. Och det andra, har du körkort? Nej, det har du inte. Det var det jag vill klaga på. Tack, okej, bra. Ja. Hej då, ha en trevlig dag. Jag vill stå här och vänta. Jag hade velat planera något möte med dig om lite saker i huvudstaden. Ja, ta en kölapp. Gå in där och invänta presidenten. Ja. Ja. Doktorn då, har du några ärenden? Ja, vänta. Jag har stått i kö så länge att jag glömt bort. Okej. Okay. Jag tycker du borde återkolla på det Pirate Bay. Se progressen och investera. Ja, jag kan inte ta en sväng förbi där. Det kan jag göra. För att jag ska åka runt och hämta skit sen. Och då tänkte jag, det kanske är bra ställe att hämta skit på era mål. Jag kan fixa någon halv miljon skit eller något. Ja, men... Det är bara till innan. Ja, jag kommer kanske snart om en timme eller något. Jag vet inte. Vi får se. Ja, för att få komma in i det här stället. Har du ett ärende liksom? Ja, presidenten och sånt.
Visa din biljett som du fick av min assistent. Jag vill. Presidenten. Nej, jag har inte tid med fanbilder nu. Gå bort. Men jag vill köpa gravel. Nej, jag ringer vakterna. Du tjänar pengar. Gå bort därifrån. Jag måste snacka med min gravel. Jag har sagt lite skräp. Ja, okej. Va? Yes, du vill ha snacka. Ja, vi kan ju sätta oss här inne. Så kanske vi slipper höra dem. Ja, jo, men det är klart. Det kan jag också. Men det tar ju sånt. Fan, det hörs lika bra här inne. Ja, det är ingen isolering i det här tåget. Fan. Ja, men det är mysigare att stå här. Ja. Vad tänkte vi på? Så i huvudstaden så känner jag att det finns inte riktigt något matställe där. Nej. Jag menar, du har ju banken, men det är, som ser ut som McDonald's, men det är ju en bank. Ja, det är sant. Och jag har ju en hel köksö som producerar varor för mat. Och jag tänkte att ingen annan har gjort en restaurang. Så jag tänkte att jag hade velat öppna en restaurang i huvudstaden. Oh. Om du kollar på din Google Maps och sen kollar du... Tänk dig typ... Jag vet inte om du ser fyra prickar bredvid vad heter det, körskolan åt vänster. Under vattnet precis. Finns det fyra gula prickar. Ja, det är just det, kan inte vart det här sänkt uppdaterat. Nej, jag tror inte det är uppdaterat för mig. Men tänk dig typ där hög de här Trafikverket och polismyndigheten är. Sen tar du lite mer åt vänster nära vattnet där. Ja. Ungefär där har jag lagt ut en liten yta som jag hade velat ha till en restaurang. Åh. Oh. Hur stor har du tänkt? Alltså, kommer den ta gigantiskt mycket plats? Nej, alltså den är själva... Jag tänker att den ska vara typ bara en våning på toppytan. Och sen kan man vara lite i någon källare. Men själva våningen är typ lite mindre än typ... Trafikverket i så storlek. Hade man kunnat få någon budget eller någon liten stöd från staten till den? Startskott liksom. Ja. Ja, men det hade vi kunnat fixa. 100 spänn för, som budget för din restaurant. Det blir perfekt. Ja. Nej, men tack, tackar. Varsågod, lycka till. Hör av dig om du behöver någon hjälp. Japp, jag kan återkomma med lite uppdateringar ifall det är någonting som händer eller sker. Så att, ja. Tack, tack. Hej. Hur ser det ut? Vad håller du på att bygga för någon kanin? En kanin? Ser du inte vad det är på något som inte fanns? Jag har en röd ljus. Min chaufför kommer inte in för det är rött ljus. Ja, jag vet inte. Jag är inte ansvarig för Trafikverket längre. Det är Ville som ni ska klaga. Men klaga på Ville. Nej, det får ju du göra. Ja, och sen spelar klart byggnaden. Nej, jag har gett Ville all ansvar nu. Så det är han som... Det är han som fick ta reda på skiten efter oss. Nej, men vad är det för några? Ja, men... Kolla där. Det är ett mästerverk. Det är inte bara en skylt, det är inte bara en ikon, utan det är ett mästerverk. Men har du brun färg? Ser du inte vad det är för någonting? Nej. Det är soptunna. Okej? Okay? Ah, soptunna. Ja. Men har du brun färg? Brun färg. Jag ska kolla om vi har något sånt skit. Hör och häpna. Jag har varit smart. Du har varit smart alltså? Ja. Jaha. Om du kollar här. Jag har gjort en till ryggsäck. Jag kollar på en till ryggsäck. Och öppna den. Klart bästa ryggsäck. Är en chokladryggsäck. Ah, okej. Okay. Vad behöver du mörk eller brun färg till då? Jag tänkte färgen brun så jag ser att den är choklad. Ah. Alltså jag har... Sjukt mycket brun färg i min chokladfabrik. Så jag kan hämta hit lite sånt. Hur mycket behöver du? Jag behöver bara en. En? Ja. Vad fan? Nej, du får en stack för $1. För $1, okej. Okay. Ja, jag kommer. Stanna här, stanna. Japp. Brown dye. Det har vi här borta. Tror jag i alla fall. Jo då, kolla. Här har vi. Eller? Nej, det är cocoa powder. Vad fan? Jag vet att jag har brown dye här någonstans. Se, brown dye. Brown dye. Brown.
Här har vi 13 stycken. Okej, okay, fan, det var dåligt. Jag trodde vi hade mycket mer. Ah, ja, vi får se alla med 13 då. Hello, hello, my presidenten! Jag har bara 13 tyvärr. Ja, men det gör du, vem fan är det du har anställt här egentligen? Han vem har då? Precis kört stunder i ett andra tåg nu, Dr. Tid. Va? Han har ju byggt en egen station inne hos oss på vår privata ägodel. Och så kör han tåg i högsta hastighet rakt in i våra tåg. Är det sant, doktor? Alltså det är faktiskt inte jag som kör tåget. Ja, det är ju du som äger fortfarande. Ja, alla klagomål går till min chaufför. Jag har inte kört Han kör kort. Han kan inte prata. Ja, han har kört kort. Han är utbildad i många år. Ja, just det. På tal om det. Har du och John snackat om skyltningen? John har sovit väldigt mycket på sista tiden, så jag har ingen aning. Men jag kan... för nu får man ju köra 180 för städer. Ja. Alltså, då får man köra 180 för bistäder. Ja, det finns ingen skyltning. Ja, det är det. Jag har ju anställt Cookie och John för att skylta upp hela syd. Men de har ingenting att skylta med. Ja, men jag har sagt att de får ju ta i deras affär och så får de säga sen hur mycket de använder, så ger de en summa för alla skyltar liksom. Ja, fast just skyltar, inte... det har jag på mig som fan ju. Ja, så länge inte skyltarna kommer upp så får man ju köra in hastighet. Oj, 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 oj. Här har ni ju hastighetsskyltarna. De där kan ni använda. Åh, oh, nice, nice. Du, jag har lite såna här åt det. Åh, det här är inte skit, hörru. Det ska ju inte ligga på soptipp. Det här ska ju ligga på... tronen. Ja, men typ kommunhuset i sängen eller något. Nej, men jag såg att jag installerade en snygg kista där. Jaha, ja. De kunde lägga skit. Ja, precis. Där är det bara att lägga skit nu, tror jag. Doktorn, funkar det? Okay. Ja, det är bara att lägga skit i lådan. Oh. Jaha, vi ska lägga doktorn där. Nu ska jag prova att lägga skit. Ska lägga sten här. Det sugs inte bort, ju, hallå. Nu gjorde du det. Jo, den tar en stund att relighta och sen suger den hur snabbt som helst. Åh, jäklar. Det här är asbra, ju. Ja, den är nice. Maxad. Ja, men bra. Då är det bara att lägga sitt skit här så kommer in i sopstationen. Då kan jag ju slänga alla bevis från det där mordet jag gick. Ja, det är lugnt. Jag bara slänga okay, in nice. Jag kan slänga 3 miljoner sten så att ert system blir fullt när ni måste uppdatera. Nej, det är dock inte. Det här lägger jag. Va, men jag ska ju bara slänga mitt skit. Det här klassas som en samhällsviktig byggnad och saboterar det, då blir det terrorbrott. Ja. Jag slänger ju bara, vad menar du? Jag vill lämna in lite skit. Ja, eller lite och lite i den här lådan. Jag tänker bara, vad är det för låda med skit? Ja, det är liksom... Ja. Om du whippar upp den på bordet här då? Då kommer jag bara sen. Då kommer jag bara göra men vi kan plocka den och så. Ja. Så. 15 000... Okej. Ja. Du fyller hela systemet. Jag behöver inte det här tack längre. Tack för ditt skit. Vi ska ju ta väl hand om det. Ja, bra. Bra. Ja. Det håller på hos mig typ en minut eller någonting. Jag får flint kanske ofta och så. Ja, ja, men vet du vad? Kom inte hit och lämna det i lådan utan vi tar gärna emot det så här manuellt så här. Ja, men jag kunde inte få plats med det i fickorna. Jag var tvungen att ha i en låda. Ja, ja, men det är bra, det är bra, det är bra. Vi tar gärna emot det så här så vi kan, du vet, ta hand om det. Ja, men vad ska ni göra av det då? Vad är det för charity ni ska lägga det till liksom? Jo, men vi ska skänka det till Rädda Barnen faktiskt. Rädda Barnen? Ja, men... Ja, vad har de med flint det? Ja, utfall om de behöver ny frisyr eller någonting så kan de bli flintskall. Ja, just det. Ja. Nej, men man kan ju upp eld och sånt med flint har jag hört. Så man kan säkert göra något bra med. Men de måste ha pinnar. Jag kan komma med pinnar. Ja, vilken bra idé. Ja, jag lägger den där så länge. Fattar inte, varför är det snö här inne också? Oj, nej, nu råkar... Du, vad fan gör vi ifall han kommer med fler såna här jävla lådor? Jag tänker att vi dumpar det här, alltså. För att det kommer inte kunna få plats i systemet, för det går ju inte. Så det är så mycket skit att vårt skitsystem inte fungerar för att lagra skiter. Så faktiskt att hans skit är mer skit än det skitet vi har redan. Så att det skit måste dumpas på ett annat skit, eller? Exakt. Så jag tänker att vi har lite utrymme här, så då kan vi ändå göra en...
Han är vägga Flintstones. Ja. Och så har vi en vägg här också vi kan utnyttja. Ja, hela vägen. Och sen till slut där var för mycket. Då måste vi lägga det här ute längs med alla grindar och galler. Och till slut kommer det bara istället för en liksom vad heter det, soptipp så kommer det vara en flinttipp. Vad fan är det här? Ja men just det, jag byggde en trappa upp till min... Ser du inte min fina logga? På utsidan! Ja. Varför är plåtbiten som är lock så jäkla smal? Ja. Borde inte det vara hela blocket för att ha scalat upp den? Nej, det blev sådär. Alltså. Vad fan är det här? Ja, det, jag hade en trappa på baksidan. Varför har du trappa på insidan och baksidan? Du har såhär en på kanter också. Nej, det har jag inte. Okay. Wow, det börjar ju ta sig ändå. Ja, och by the way, de här grejerna, gantry carriage och sånt längst ner här. Mm. Nästan allt är Dr. Tids skit som jag rev förut. Ja. Oh. Varför står det? Ser du, om du bara kollar rakt på och inte söker på någonting, så ser du banners där nere till vänster. Och läser dem från vänster till höger så blir det boy! Vänta, va? Vart då? Jag ser inte ens banners. Eller jag är helt blind nu. Ser du inte bannerserna? Precis ovanför guldet och bredvid guldet. Jag ser B, men bredvid B så är det Polished Deep Slate. Ja, ah, exakt. Men kollar du under den så ser du O. Ja, de fortsätter där, diagonalt ja. Ner och sen har den ettan där nere. Ja, blir, du tänkte så. Ja. Är det någon som ska säga någonting? Hör Evil. Jag kommer till... Vi ska gå till gården din. Ja, men här är soptippningen. Du ska säga, jag har dumpat du. Jag har dumpat skrot på gården din. Här har du. Jaha, tack så mycket. Vad är det för... Oh, vad var det här? Klar. What the hell? Det är typ nästan bra. Det här är ju bra skit. Tack så mycket. Ja, jag behöver inte sånt längre. Ja, du har liksom movat on in life liksom. Där du inte ja. Behöver olika sorter. Precis, snart kommer jag till med diamanter och så. Det är liksom... Ohoho! Ja, gärna. Men jag tror inte vi har den. Ja. Vårt nej, skit. Skit. Ja, precis. Vi kan ju börja med typ en sån här. Den behöver inte jag längre. Åh, det är en encased chain drive. Så jag har ingen aning vad den gör. Nej, men vad bra då. Då kan du forska. Ta två till, tre till. Ja, men kan du flytta på din presidenttåg eller? Det är ju fan i vägen. Nej, gud vad du gnäller. Varför fan står det här alltså? Släng det på soptippen. Ska jag göra det alltså? Jo, men jag gör fan det. Här, ta mina pengar. Jag orkar inte med den här skiten. Ja, tack så mycket. Jag slänger ett ord. Ja, du får fan slänga. Vad fan är det som händer? Ska du slänga det presidenttåg? Ja, men jag måste svimma lite stund innan jag vet att det har flyttats. Så. Jaha, han var försvann. Ja, han svimmade. Ja, en last tour. Eller sista ride. Ja, en last tour liksom. Ja. Innan tåget skrotas för allt. Eller ja, inte för allt. Du kan ju hämta den när du vill, men... Ja. Vilken plats ska du ha på? Tredje platsen. Nej, inte tre. Kan inte på sju? Åh, sju? Ja, sju är mitt favoritnummer. Vilken jobbig plats. Ja, jag vet. Sju är här bak. Okej, du får sju eftersom du är presidenten. Men hade ja. Du inte blivit vald så hade det varit kört. Ja, det hade det alltså. Ja. Fast nu, jag hade ju velat att du skulle backa in. Men man backat in, du skulle visa det för utsidan. Det är det som är det coola. Ja. Så. Eftersom det här tåget är ett gammalt tåg så måste man hoppa upp genom taket. Ja, det var modellt på den tiden. alltså, man blir lite känslosam. Alltså den här har ju varit med ganska länge liksom. Vänta, är det så? Om någon annan blir president får den tåg? Ja, den får tågen. Fast då får den hämta den från skrot. Nästa president som blir måste hämta sitt presidenttåg från skrot. Emil! Marcus! Soptipsmänniskor! Jag har mer saker här okay. Ja, men fan, vi håller på dumpa tåget här. Ja, vad fan dumpa limotåget. Så, okej, okay, då är det klart. Bra, då kan vi ta emot ditt skit. Ja, vad bra, då så. Har du kört catchphrasen än? Nej, jag får göra den där när vi dör ju, vad fan. Ja, okej, bra. Det var en trick question. Ja. Fan, grindarna är ju öppna, vad är det för något? Ja, vi åkte in med tåget precis. Ja, just det. Åh, nej. Nej, men du svängde åt andra hållet. Det öppnar ju mer än vad som går att öppna. Jag tryckte ju bara på knappen nu. Ja, nej, nu har du ställt till det. Va fan? Okej, testa klicka på knappen nu då. Nu får vi.
Men du öppnar ju bara mer! Vad är det för skitsoptipp? Alltså, det funkar okay, inte. Så man får gå in här nu, alltså. Det kanske man får... Ja, men vad trevligt att gå in här. Ja, men vad trevligt då. Nej, nej. Ja, men nice, nice. Okej, okay, okej okay, då. Ja, men nej, gå ut igen nu. Det är stängt, ja, men, ser du väl. Jaha, ja, ja. Oj, nu jäklar! Wow! Vad... Shit! Är den stängd nu eller är den öppen? Nu är du stängd. Vänta, har du klickat på knappen så att den ska vara stängd? Nej, det har jag inte gjort. Har du klickat... Eller vänta, hur vet man om den ska vara stängd? Okej, okay. Stäng den nu. Ja, nu är den stängd. Hallå, Dr. Tage. Vad? Den var ganska skit just nu. Au! Wow! Ingenjör. Ja, det är skitbra. Ja, där. Jag tror Ville är ganska bra faktiskt. Ja, hur kan jag hjälpa dig idag? Skit. Hörru Emil, jag har dumpat skräp på gården din. Skräp, det vill jag inte ha. Jag vill ha skit. Skrot skulle han ju säga. Skrot. Oj, jävlar. Vad är det där? Är bra grejer, tror jag. Vad är det för något? Flint, nej, flintblock. Fy. Ja, det är ännu mer flint. Du borde ha gjort det som enstaka flint, vad fan. Dr. T, du kan inte lämna in din salladsmacka här på skolstäderna. Jag gillar inte min lunch, jag slänger över soptippen.